Ho, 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 Merry Christmas, God jul. Jag ville så gärna läsa er en av mina favoriter, julberättelsen. Den här just av Astrid Lindgren. Jul i Bullerbyn. Här i Bullerbyn finns det tre gårdar, Norrgården och Mellengården och Sörgården. I Norrgården bor Britt-Janne och i Mellengården bor Lasse, Busse och jag. Och i Sörgården bor Oli och hans lilla syster Kärsten. Så här ser det ut i Bullerbyn om vintern. När det är jul, då är det roligt särskilt här i Bullerbyn. Till och med sparvarna har det bra, för vi sätter upp julkvällar av dem, och de åt de härna också förstås, och alla andra små hungriga fåglar. Vi barn i Bullerbyn har också bra när det är jul, bättre än sparvarna till och med. Och nu ska jag berätta hur vi hade det i julas här i Bullerbyn. Tre dagar före jul backar vi pepparkakor. Då har vi nästan lika roligt som på julafton. Det är ett os av pepparkakor kring hela byn den dagen. Den sortens ost tycker jag om, sa Lasse. Han backar 19 pepparkakorsgrisor och jag backar 14 och Busse 11. Vi gjorde hjärtan och stjärnor också. Alla vi barn i Bullerbyn måste hjälpa till när det är jul. En hel dag håller vi på att drugga i ved med våra gamla vedkälkar. Inte kan vi elda upp all den här veden, sa Ola, rätt som det var. Nu räcker det. Det är väl bara för att han var så lat och vill inte hålla på längre, men då sa Olas mamma. Vi vill inte veta av någon latt Ola mitt i julstöket. Alla måste hjälpa till. Inte Kärsten förstås. Hon bara satt högst upp på vedlasset och åkte hade roligt. För hon är ju så liten. Dagen före julafton var vi i skogen och hög julgranarna. Fyra stycken granar går det i Bullerbyn. För det ska vara en gran i Norrgården. Och en gran i Mellengården och en Sörgården. Och så ska farfar ha en egen liten gran. Min pappa högg också granarna utan farfars lilla gran. Den högg Lasse. Och Britta och Anna körde den hem på sin sparkstötning. Svip, Olas hund, kom och mötte oss på hemvägen och han skällde på Ola. Det är bara för att han inte fick följa med på skogen, sa Ola. På kvällen före julafton gick jag runt alla gårdarna i Bullerbyn och sjöng julsånger utan fönstren. God afton, våra herr och fru. Vi älskar äder alla en glädjefull jul, sjöng vi. Vi har gjort snölyckor som lyst i mörkret. Alltihop är så vackert och så julaktigt så jag får ont i magen, sa Anna. Farfar är egentligen bara farfar till Britta och Anna, men vi har honom till farfar alltihop. Inte fler barn än det finns i en Bullerbyn, så räcker jag till åt allesammans, säger farfar. Vi har hos honom. Vi var hos honom och klädde hans gren och Anna berättade för honom hur fin granen var. För farfar nästan blind. Men jag kan se in i huvudet hur granen ser ut, sa han. Och så kan jag lukta på den också. Jag hoppas du luktar hur röda äpplena är, sa Anna. När jag gick och la mig den kvällen, då var jag så orolig. För jag tänkte att mamma hinner nog allt färdig.
Det blir nog ingen vidare jul, tänkte jag. Det fick jag väl se då när jag vaknade på julafton. Där nere i salen såg grannen till i kläd och det brann en brasa i öppen spisen och allt var så härligt. Julafton är nog den längsta dagen på hela året, åtminstone för middagen. De där timmarna när man går och väntar på julklapparna, då det är sant, man blir grå hårig av, sa Lasse. Det snöade också. Vi satte oss på jul, tomte luvor och sprang över med några små julklappar till Britta och Anna och till Ola och kärsten när de tittade på deras julgrannar. Det var julfint överallt. Anna och Britta höll på att lacka julklappar så det luktade lack i hela Norrgården. Vi äter mycket nere i jul. Vi sitter runt större köksbordet och äter. Skinka, korv och sylt och fisk och gröt och en massa andra saker. Alla måste rymma till gröten, sa pappa. Det måste man göra. Det är jul. Då sa Lasse så här. Nu orkar jag inte äta mer. Nu vill jag ha mina julklappar. Det var det samsta rim jag har hört i mitt liv, sa Lasse. Sen satte vi oss upp inne i salen och pappa läste för oss om den lilla Jesu barnet i krubban och sen sjöng vi och de seliga och de heliga. Men sen skrek Lasse, och nu kommer jultomten! Och vi sprang till fönstret och tittade ut. Där ute i mörkret kom tomten med sin kälke full av julklappar. Han hade en liten lissa sig med. Det här känns ängsligt, säger Bosse. Det tyckte inte jag, sa Lasse. Nu får vi julklappar. Vad är det för ängslig med det? Jag fick så mycket julklappar. Många fler än jag hade önskat mig. Sen dansade vi kring grannen. Alla i hela Bullerbyn kom till oss och dansade kring vår grann. Farfar också. Fast han dansade inte. Han satt på en stol och sa, ho ho ja ja, ho ho ja ja. Men vi andra dansade och sjöng så mycket var värre. Nu är det jul igen, sjöng vi. Och så knäckte vi nötter också och åt apelsiner och marsipan. Nästa morgon gick vi upp klockan 6 och för till jullåten. Gissa vad jag tycker om, sa Lasse. Jag tycker om att åka sled och ha en fackla som nisser långt väg. Gissa vad jag tycker om, sa Bosse. Jag tycker om bjällerklang och så tycker jag om det här Jag tycker om det luktar häst. Gissa vad jag tycker om, sa jag. Jag tycker om att det är jul. Ja, det är förstås, sa Lasse. Det gör väl alla människor. När vi kom hem från jullåten, då tog vi alla barn i Bullerbyn ut våra julklappsskidor och julklappskälkar och åkte hela dagen. Ola hade fått skridskor, så han höll på ner på Norrgårdssjön alldeles för sig själv. På kvällen var vi på julklass hos Britta och Anna. Vi lekte blindbock och hela havet stormade och så hade förskräckligt roligt det är vi som dansar blindbock. Kerstin kröp upp och satte sig på bordet. Han var lite rädd för blindbocken, men när han skulle äta tårta, då var hon inte rädd alls. Och var det roligt när det är jul. Jag skulle önska att det var jul lite oftare. Tack för det.